Nu ska ni få lära er lite olika positioner. Vart ni kan ha er hund när ni gör olika tricks och så. Det här är vanliga heel work to music positioner. Heel work to music är ju en sport som man kan tävla i. Där man jobbar med olika förflyttningar i olika positioner av sin kropp då. Så då ska jag visa. Och det här är bara för att träna hunden till att bli van vid att vara nära din kropp. Och vara placerad på olika håll runt din kropp. För att senare då kunna till exempel göra tricks som framför. Att hon är van att jobba här. Eller att hon är van att jobba bakom. Och det är tricks. Bra. Så om jag aldrig har belönat henne för att vara nära på denna sidan, om jag aldrig har förstärkt det här, så kommer hunden kanske mer sannolikt hålla sig där, typ en halv meter från din kropp, face to face, för att det är mest naturligt för hunden att ha så. Det är ju många tricks där hunden är placerad till exempel här, eller bakom. Position 1 i heel work to music är vänster sida på plats. Det har jag döpt till på plats. Ni får ju ha vad ni vill. Vissa har döpt det här till 1. För att det är position 1. Och då får man ju lära in det som så att man säger 1. Och så blandar man här. Så det jag gör är att ta 2 gosar i båda händer. Först måste hunden kunna följa. Så tar jag och fångar upp hunden här. Så hunden följer. Kommer den handen där. Och så belönar jag här. Nära. Position 1. Position 2 är när hunden är här. Framför har jag döpt det till. Många döper det till 2. Samma igen. GPS-handen. Belöna när hunden kommer där. Om du vill. Fri. Skicka ut hunden. Vänta tills hunden kommer in. Bjud in och belöna nära. Om hunden har svårt att komma nära och stå här. Den vill liksom vinkla upp och vara här. Då kan du använda en vägg. Så då gör jag så här. Så. Om hunden tycker det är obehagligt att vara här. Och liksom är inte bekväm och backar ut och sådär. Då får du börja med lite mer mellanrum här. Och dessutom är det verkligen feedback på att. Det är sånt hunden behöver faktiskt träna på för att klara lite sådana tricks då, där den ska jobba mer nära din kropp. Position 3 är när hunden står på höger sida med ansiktet bredvid mitt knä. Så jag belönar här. Och då kan man jobba med olika tricks i den här positionen när hunden är precis här. För att få lite stadga och att hunden ska träna på att stå kvar ifall det är så att du har en hund som gärna vill liksom hoppa runt och skutta och ha lite tvärtom mot det vi ser chakra visar då att hon är bra på att vara som en staty så ska du jobba med omvänt lockande. Och det är en övning där hunden lär sig att fokusera på en godis i handen. Och om du vill ha en mer utförlig video på hur du gör den övningen så kan du bara googla på klämming, omvänt lockande så kommer en YouTube-video på det. Position 4 är när hunden är bakom. Och då kan du faktiskt börja som så att hunden jobbar in till en vägg. Tar du din GPS-hand här, placerar dig så, belöna bakom. Skulle jag vilja skicka henne bakåt för att sen ta emot henne med en godis i handen här. Och så att hon kommer in bakom här. Bakom. Och fri. Så jag kan ta godis i båda händerna. När hon är på väg mot mig så visar jag henne att hon ska in bakom här. Tar emot henne. Säger bakom när hon kommer in i den positionen. Bakom. Om hunden kan omvänt lockande så hade jag börjat med omvänt lockande direkt här då. Bakom. Ja.
Sen så kan jag flytta mig mer och mer ut från väggen. Bakåt. För när hunden stannar upp i positionen så blir den typ mer medveten om vad det är den håller på med. Typ upp, om hon ska stå här. Det är nu hon verkligen upplever att jag står mot ditt ben, jag står kvar där. Ja, fint. Snarare än bara så här då. Att jag bara gör så här. Position 5 är när hunden jobbar på höger sida. Höjre har jag döpt det här. Jag har ju en del norska ord för mig, men det är sen gammalt. Så ja, få in hunden i din högra sida, kanske genom en vägg. Börja belöna nära här. Belöningsplacering här uppe. Nära. Position 6 är när hunden har ansiktet åt andra hållet och står framför. Position 2 är när hunden har ansiktet mot min högra axel. Och position 6 är när den är åt andra hållet. Position 7 är när den är på vänster sida. Marginellt knä och ansikte. Löna här. Och position 8 är när den är bakom. Med ansiktet andra hållet då. Position 9 är ju klassiska mellan. Löna jag här. Och för att få in hunden i mellan så brukar jag liksom ha godis i två händer. Och så brukar jag göra så här. Fri. Och så igen. Fri. Fri. Fri betyder att hon får springa ut och göra vad hon vill. Sen om man vill är det ju jättebra att jobba lite så här. Så hunden blir van att vara emellan här. Omvänt lockande så hunden blir lite mer medveten om vad det är den håller på med. Fri. Och till slut börjar jag sätta signal på beteendet. Mellan. Ja. Eller när hunden kommer in bakom dig. Mellan. Ja. Kan också vara detta hållet. Mellan. Jag brukar alltid när jag ber hunden komma in mellan så brukar jag alltid liksom fälla ut ena benet så. För att då fattar hunden mer. Det blir ju som handtecken. Istället för att bara stå så här mellan. Mellan. Det blir inte så tydligt för hunden då. Nu kan ju hon det så pass bra, men det är bättre om ni gör så här. Mellan. I början. Eller om hon är där bak så blir det ju så här. Mellan. Ja. För att testa ordförståelsen på din hund så kan du testa då. Mellan. Ja. Position 10. Bli. Bra. Gå. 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 Ja. Och här skulle man kunna jobba med saker som till exempel att man gör ett sånt här trix. Gå. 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 Man får se så man själv inte ramlar.